Han lyckades bemästra 120 mil i isande kallt blåsväder över Antarktis på 47 dagar. Följ Ola Skinnarmos ensamma färd mot Sydpolen nästa söndagkväll vid den här tiden, det vill säga 8:30, då ni i vanliga fall kan se Kalla fakta, men inte nästa söndag alltså. I kväll beger sig Kalla fakta till en drömfabrik där såpainspelning pågår. När företag lägger ner är kommunerna beredda att satsa på det mesta. I Hallstahammar skulle såporna bli räddningen. Och det rullar! Jag har just legat med min flickans mamma. Vi, jag brukar säga det, sitter med Svarte Petter. Välkomna till Kalla fakta som ikväll ger sig in i såpornas värld. Vi ska till filmstudion Hollyhammar där såpainspelning pågår. Också utanför studion i Hallstahammar liknar livet mer och mer en såpa med desperata kommunpolitiker och smarta affärsmän i huvudrollerna och där arbetslösa invånare får agera statister. Vår reporter Kristin Ordin har tittat närmare på 100 miljoners satsningen som resulterat i 5 fasta jobb. Hallstahammar, en bruksstad i Mälardalen. Förr i tiden, för cirka 20 år sedan, blomstrade Hallstahammar. Här förädlades Bergslagens malm till stål och framförallt till bultar. Och vi satt ner pennan i Stockholm så drog vi en cirkel på 15 till, jag kommer inte ihåg exakt, 15 till 17 mil eller något sånt där, beroende på transport av skådespelare och liknande. Och sen började vi leta. Vad betalar ni för hyra då? Det vill jag inte säga, men det är ett avtal mellan 2 kommersiella företag, så att, det tycker jag inte att vi ska prata så mycket om. Ja, det ser man ju när man kommer ut så här, att det är mest pensionärer som är ute. Det skillnad när man kommer in till Västerås, och där känner det ju mycket ungdomar, för det är ju studentstad och sånt där. Här är ju bara gamla pensionärer som är mest ute. Ja, de är snart gått igenom centrum. Jaha, det går fort. Ja, det är inte så stort. På 70-talet jobbade över 2000 man på Bulten Kanthal. Idag finns det knappt någon industri alls. Arbetslösheten ligger på 10% och utflyttningen har varit stor. På 10 år har staden minskat med 4000 invånare. Vi har hamnat i ett läge där vi, jag brukar säga det, sitter med Svarte Petter. Och det är väl ofta så att i en kommun där man har stora svårigheter och inte lyckas på traditionella metoder och göra någonting åt det, måste ta lite chanser ibland. Jag tror trots allt att det här var en bra chanstagning. Erik Zetterling var 15 år när han började arbeta på Bulten. Det var 1948. Jag gick ner till Bultporten och väntade på överingenjören att han skulle gå in på kontoret, för det låg över gatan. Då fick man passa honom och fråga om det fanns något jobb åt honom. Då frågade han om pappa jobbar på Bulten och sa ja. Och så han kom ner på måndag, så får vi ses. Så var det klart. 40 år senare, 1988, blev han bortrationaliserad när konjunkturerna sviktade. Men idag är han tillbaka igen i Bultens gamla fabrikslokaler. Här är Hollyhammar. Fast som statist i Vänner och fiender. Nu är man tillbaka igen. Den gamla kvarteren. Hemma igen? Ja, kan man säga. Nej, vi kom hit 1929, vet du. Och jag vet aldrig att pappa var arbetslös en enda dag på den tiden. Så han jobbade där, han var pensionerad. 1990 kom dödsstöten, då lades Bulten ned och alla fick gå. Några år senare ombildades företaget och idag är Bulten igång igen, men med 400 anställda. Ja,
Jag brukar tänka på den kom de gamla gubbarna som jobbar upp. De kunde komma upp och se hur det ser ut, vad de håller på med här idag. Men då var de så tänka då, ja. Ja, då ska jag hälsa er välkomna då. Och det är många gamla ansikten idag också, jättekul. Idag spelar vi in avsnitt 70-71. Hej. God morgon, Erik. Ja. Jag står i Berit, men det är inte Berit. Mm. Hej. Vi har inte träffats, tror jag. Nej, det är första gången. Det är första, vad heter du då? Tina Eriksson. Okej. Okay. Då ska du få en blankett och fylla i också. Kom med, jag ska gå och hämta så kommer jag tillbaka. Så, ja. Ja, det är bra. Bra, kanske vi blir hotell idag. Ja, det var många som jobbar här. Det mesta antalet som jobbar på Bulten här har format det 2300 någonting. Så det var det mycket folk. Ja. Man vill aldrig tänka på att vi är arbetslösa idag. Nej, som det är nu. Jag är glad att du har insett att vi måste prata med honom. Vad har du för intresse av det? Är det någon slags privatdeckare eller? Nej, det är jag verkligen. Men vad vill du då? Det började för 3 år sedan. De här tomma fabrikslokalerna skulle ge Hallstahammar jobb och en plats på kartan. I Stockholm smiddes stora planer. Tony Mikkelsen, en av grundarna av Hallstahammar AB, var med från starten. Det började med att det fanns en kund som kom till oss som ville hitta någonstans att spela in en dramaproduktion, en så kallad 5-dagarssåpa. Och för det krävdes en stor anläggning. Vi åkte runt och letade reda på sådana här anläggningar helt enkelt. Det skulle ligga max 1,5 timmar från Stockholm. När vi kom till Hallstahammar så hittade vi den här lokalen som skulle passa alldeles utmärkt för det här. Och det fanns en kommun som var extremt mycket efterfrågade verksamhet, näringsverksamhet, så att man kunde sysselsätta människor. Det här var som låg på bordet och sen var det vår uppgift att försöka sy ihop det här till någonting begåvat och klokt. Kunden, det var tv-produktionsbolaget Jarowski som idag äger ena hälften av Hallstahammar och producerar Vänner och fiender. Det produktionssättet som vi använder är extremt kvadratmeterkrävande, så vi måste ha väldigt, väldigt stora lokaler för att kunna jobba. Så att det var grunden i tänket i starten. Hitta lokalen, hitta en kommun som är villig att samarbeta tillsammans med oss runt själva projektet. Här i Hallstahammars kommunhus har drömfabriken manglats många gånger. Men det började med att Hallstahammar AB och Jarowski förhandlade med kommunens företrädare och tillsammans beslöt om att projektera en attraktionspark och en inspelningsstudio. Ett kommunalt bolag bildades för ändamålet och fick namnet Rutab. EU-stöd väntade bakom hörnet, men pengarna från EU uteblev och då krympte planerna till en inspelningsstudio. Beskedet från Hallstahammar och Jarowski var tydligt. Kommunen skulle betala närmare 100 miljoner för fastigheten och studiobygget. Ja, fråga mig istället vad vi hade för val egentligen. Det var ju då att säga upp kontraktet överhuvudtaget med Hallstahammar, för det här var det bud vi fick. Och vi ska veta att i ett läge som inte är allt för avlägset i tiden här så satt man faktiskt och funderade på att lägga ner alltihop. Under de förutsättningar som fanns då med banklån och med hyresavtal och liknande. Och det var oerhört nära. Det var alltså ett givande och tagande mellan de olika parterna i det här samarbetet som gjorde att man kunde driva det vidare. Beslutet klubbades i fullmäktige av den socialdemokratiska majoriteten efter lite protester från oppositionen som fortfarande inte riktigt litar på stockholmarnas intentioner. Det här har ju många kommuner upplevt, alltså det finns ju sådana här lyxökar, det skulle jag kanske kunna kalla för. De binder upp kommunen, får dem att investera och sen
Så när det inte lyckas eller de inte ser att investeringen är så lyckosam för dem själva, då var de ju. Generellt, moraliskt och etiskt, så anser jag att vi måste så att säga, ta det ansvaret. Och jag anser att vi har gjort det från dag ett. Men om ni lämnar så står kommunen kvar där med 100 miljoner i borgensåtagande. Ja, men som jag säger, vår ambition är inte att lämna. Men sen är det som du säger också, det är ett affärsdrivande företag. Så att, jag menar, allt kan ju hända. Men hittills så har, tycker jag, så arbetet i, även om det är långsiktigt, så har arbetet fungerat väldigt bra. Göran Vitell, moderat oppositionspolitiker och egen företagare, är en av de fränaste kritikerna. De har ju så att säga den lösa inredningen, så de kan ju faktiskt haka ner sin utrustning och åka härifrån. Och då står vi här med det här huset och med de här trottoaren och den här Hållhammar, eller vad heter det här, Erikshamnstorget och så vidare, till absolut ingen som helst nytta. Så det är klart att det är vi som tar den stora risken. Och jag skulle inte säga någonting om det finns riskbenägenhet i näringslivet, men det är klart och tydligt sagt att kommuninvånarnas surt inbetalade skattepengar får inte riskexponeras på det här sättet. Och det ska vi ha respekt för. Även om man talar om arbetslöshet och så väl så vällovligt. Men det finns andra sätt att lösa det på. Men kommunen ska inte göra det. Kommunen ska inte bli den här typen av arbetsgivare och riskexponerare med våra skattepengar. Och vad kan du göra åt det idag? Jag kan inte göra någonting när det gäller Hållhammar eller Rutab. Det är jag precis, det är helt kört, så att säga, helt rökt. Jag har personligen tillbringa 1,5 år av min tid i Hallstahammar att starta upp Hållhammar. Och jag vet precis vad intentionerna och idéerna var från början. Och jag vet hur mycket blod, svett och tårar som jag personligen har lagt ner på det där tillsammans med många andra personer. Så jag vet ju, hela min kropp vet jag vad det är för någonting vi har skapat. Och för mig finns det inte en millimeters utrymme för förståelse för att det är någonting negativt vi gör. Jag kommer aldrig att acceptera att någon säger det till mig. För att då säger man det utifrån okunskap och ingenting annat. Det är roligt om det finns några arbetstillfällen i det här lilla Hallstahammar som nästan håller på att bli dåligt ställt med arbetstillfällena. Så att det är ju bra om det finns någonting som det kan bli ytterligare arbetstillfällen. Genom en sån där grej som Hållhammar då. Det är ju, jag tycker det är kul att det finns. Det drar ju lite folk och sådär. Så det är kul. Men annars så, man har ju inte känt av någonting direkt, jag då, som har gått ut någonting av det. Mer än att man har varit där som statist. Väljarna i Hallstahammar är idag både publik och statister i den kommunala såpan om Hållhammar. Men i grova drag så har de mest spännande avsnitten sett ut så här. Kommunen bildade alltså ett utvecklingsbolag, Rutab, som köpte Bultens gamla lokaler för 31 miljoner kronor. Sen byggde Rutab studiolokaler åt Hållhammar för 67 miljoner skattekronor. Dessutom skriver Rutab ett hemligt hyreskontrakt med Hållhammar Teknik, ett företag som knappt har några tillgångar alls, men som ägs av Hållhammar AB som äger all inspelningsteknik. Och Hållhammar AB ägs i sin tur av Jarowski AB och IDB AB i Stockholm. Vad det kommunala bolaget Rutab får in i hyresintäkter är alltså hemligt. Men enligt årsredovisningarna så går Rutab med 5 miljoner i förlust varje år. Jag är medveten om att får vi inte fart på detta, så att vi kan balansera, börja amortera av och få ett nollresultat, ja, då får vi fundera på vad man ska göra slutgiltigt. Men jag tycker man måste ge den en ärlig chans i alla fall. Så att, förstår ni vad jag menar? Ja. Men ni kör precis som ni gjorde, bara att ni behöver inte känna att det liksom känns konstigt att ni inte har något att göra under så lång tid. Utan ni står bara där och är beredda. Och när hon kommer ut runt hörnet, det är då för som man ser det. Och då kan ni liksom, visst, och så går ni iväg. Ja, okej. Då är vi med. Ja, vad bra.
Ronny Svensson, regionalpolitisk forskare i Norberg, inte långt från Hallstahammar, har följt grannkommunens medieprojekt på nära håll. Strukturomvandlingen har varit så svår och stor i Hallstahammar att jag kan tänka mig att det har fött en desperation över läget som har gjort att man bara sett på tänkbara fördelar i det här fallet och undvikit, eller inte ens sett, att det fanns risker och därmed gått på den här stjärnsmällen som det ju onekligen är. Ja, det lovar ju mycket mer än det höll. Så att jag tycker inte det är värt de pengarna det lägger ut. Det kan finnas mycket bättre de kan lägga pengar på. Äldrevården och barnen istället. Nu vet jag inte hur mycket pengar som går till vad eller... Men det finns bra mycket bättre än Hallstahammar. Så det känner inte Hallstahammar? Ja, men Hallstahammar är ju bra. Men att vi inte får några pengar tillbaka, det är mindre lyckat. Men det är ju som att tippa. Man vill ju ha tillbaka, men kommunen måste ju våga chansa. Ja, om man säger Hallstahammar från början så var det ett bra tänkt projekt. Va? Med att det skulle skaffa arbete för de som bor här i kommunen. Men sen har det ju gått lite fel vägar här på slutet. Va? Grejen är kul, men den skulle kunna göra mer för kommunen också. Så det känns lite sådär. Har du pratat med Lotta då? Ja, det har jag gjort. Tjena. Vad sa hon då? Vad är det där? En förlovningsring. Va? Ja, jag har förlovat mig med Lotta. Nej, men vad fan, du är inte klok. Om en kommun med hög arbetslöshet satsar 100 miljoner i ett projekt så är förväntningarna höga på att det skapas varaktiga anställningar. Statisterna som ni ser här anställs på dagsbasis för 300 kronor om dagen plus ett mål mat. Produktionspersonalen och skådespelarna kommer från Stockholm med omnejd, men för de arbetslösa i Hallstahammar har den här satsningen skapat 5 nya jobb. Fast anställda som är som är vaktmästare och sådant, är det 5 som är fast anställda? Det är 5. Och 11 totalt. Okay. Från Hallstahammar. Men ingen, de här 49 andra, de pendlar då? Mm. Ja, klart, liten besvikelse är naturligtvis att det inte har blivit fler arbetstillfällen. Det måste jag hålla med om. Hur har ni från Arbetsförmedlingen gått in och satsat på att lära upp som teknisk personal med praktik och så vidare? Ja, det är så att den personal man har på Hallstahammar har ju inte vi kunnat tillgodose lokalt genom att det är många specialistbefattningar som gör att inte vi hade personal här i Hallstahammar, utan de har kommit kring våra kringrotor här omkring. I Trollhättan finns det också ett gammalt fabriksområde och en drömfabrik, Trollywood, eller rättare sagt Film i Väst. Förra året producerades nära hälften av alla svenska långfilmer här. Vad handlar den här dikten om? Ja, det är några som kanske knullar då. Att man vill knulla. Knulla? Varför är allting så fixerat vid sex? Varför är det ingen som talar om kärleken längre? Om ett filmbolag vill spela in här så kan de få bidrag med flera miljoner om de samtidigt lovar att spendera 2 gånger så mycket på orten och att hälften av produktionspersonalen anställs lokalt. Jag skulle våga drista mig till att säga att här hamnar ungefär 3 gånger så mycket pengar som vi satsar hamnar här. Och generera då sysselsättning och omsättning. Sen ska man komma ihåg att vi också bidrar till naturligtvis precis som man gör i Hallstahammar på sitt sätt. Alltså att skapa sysselsättning någon annanstans. Men det är ju väldigt viktigt för både orten och regionen att det hamnar en hel del jobb och en hel del omsättning här så att säga. Då. Du bor i fucking Åmål. Det här som är din film i Västsatsningen är väldigt gedigen. Man ser till att pengarna hamnar i stor utsträckning i Trollhättan. Man ser till att ortsbefolkning lär sig branschen och blir yrkeskunniga medarbetare. Man bygger upp alltså ett socialt kapital och en kompetens inför framtiden som man antagligen kommer att kunna se som en garanti för att den här verksamheten får den kvalitet som gör att det kan bli ett mycket lyckat exempel.
Det är mycket pengar. 100 miljoner. Har du satt din politiska heder i pant i det här projektet? Ja, det är klart att jag har gjort det. Och jag har vid något tillfälle sagt att det är en väldigt bra fråga att avgå på det här. För det här tycker jag i alla fall att jag och mina medhjälpare och mina partikamrater, här har vi gemensamt satsat vår heder på att det här ska kunna gå. Det är ett rent skämt, för de har inte satsat dem på liksom, ja, de som bor i kommunen och allt det där. Det har de inte gjort. Det är de lovar alltihopa. Okej, det kanske går bra, men vi ser ingenting. Ja, vi får ingen, våra arbetslösa i Hallstad sjunker till någonting, fast de lovar mycket jobb hit. Många anställda har fått jobb från Hallstahammar, Kålehammar. Fem, ja. Ja, det är för jävligt tycker jag. Vänner och fiender är tillbaka imorgon samma tid. Ja, vad är det? Det inga statister just alls i det. Inga kompisar. Kommer också regeringsrätten pröva om det var rätt av Hallstahammars kommun att gynna ett enskilt företag som har gjort i fallet Hallihammar. Samtidigt kommer inspelningen av såpaserien Vänner och fiender att fortsätta en säsong till. Man måste våga chansa, säger både politiker och invånare i Hallstahammar. Men är det verkligen risktagare Sverige behöver för att komma ur krisen? Om 2 veckor är Kalla fakta tillbaka och då ska vi träffa en man som älskar risker och utmaningar. Multimiljardären Adolf Lundin. Jag har just borrat i ungefär 3000 meter. Jag hoppas vi har någonting bra där nere.